Det dock kunna skönjas lite ljus och glädje. Trots att Karin städade noggrant och inte vilade sig mer än under stunden när hon och Astrid drack kaffe tillsammans, så andades hon lättare och mera fritt där i den stora vackra lägenheten på Färsens väg än vad hon gjorde i sitt eget hem eller när hon städade i Sorgenfriskolan. De timmarna slapp hon ifrån sönerna som bråkade med varandra, men framförallt mannen som aldrig hjälpte till med någonting i hushållet. Vissa lördagskvällar gick han till en arbetslös enkling som bodde i en av barackerna och spelade kort framåt natten eller gryningen. Då slog det aldrig fel att han återvände, mer eller mindre brusad. Om Oskar krävde att få ligga med hustrun avvisade hon honom. Och det hände det att han blev aggressiv och hotade henne med våld och slag. Tvillingarna vaknade och försökte lugna honom genom att stå i dörröppningen till föräldrarnas sovrum och tigga och be att fadern skulle vara snäll mot modern. Men det fick honom bara att skrika och hota än mer. Hector hade blivit vuxen sedan han skar av tungan och han hörde faderns skrik och hot. Sonen hade besegrat rädslan och tände ljuset och gick fram till föräldrarnas sängar och sträckte fram handen åt modern och ledde henne ut från sovrummet. Fadern blev så överrumplad och häpen att han kom av sig vreden och glömde bort att slå och protestera. Det var egentligen ett litet mirakel i familjen som tilldrog sig där i den stunden. Hector talade till hjärtat utan tunga i munnen. När den yngste sonen var född lade Karin honom i en liten spjälsäng på sin sida om sovplatsen. Hon bad mannen att ta hänsyn till gossen som behövde lugn och ro. Ibland mildrade det mannens sinnelag, men inte alltid. Han var mestadels vresig och hotfull i hemmet. Karin hade lärt sig att gå åt sidan och att hålla tyst. Men ibland hjälpte inte det. Då följde han efter och förbannade henne och svor över att han gift sig med en ragata som aldrig lämnade honom i fred och som tvingat på honom 6 odrägliga ungar. Således räknade han in även den nyfödde Viktor som ännu inte öppnat munnen och sagt ett enda ord och besvärat honom det minsta. Om gossen vaknade på natten och skrek för att han var hungrig eller sjuk tog hon honom i famnen och vaggade honom tills han åter somnade. Det hände att hon svepte honom i sin kappa och vandrade med knytet längs gatan under stjärnhimlen och höll om och tröstade det lilla livet. Hon öppnade den tunga, svarta smidesgrinden till kyrkogården som låg granne med nödbostäderna. Gravarna och mörkret där skrämde henne inte. Gossen låg under kappan. Hans lilla huvud stack fram mellan 2 knappar. Om han öppnade ögonen och gnydde och gnällde lite strök hon ett finger över hans panna och haka och tröstade tills han åter blev lugn. Hon vandrade mellan gravarna och vaggade gossen så mjukt i steget. Hennes kropp och gångart förvandlades i den stunden. De var helt ensamma där. Om hon hade sagt ett enda ord om livet just då hade det blivit lycka. Det var så mörkt att hon inte kunde läsa namnen och årtalen på gravstenarna. Men hon hade lärt sig att hitta i mörker bland gångarna. Gatlyktorna skänkte här och var lite ljus som gav henne ledsyn. Viktor sov hennes bröst under kappa och sjal. Hon nynnade en visa som hon hört i radions önskeprogram och höll en hand under gossens rumpa. Ondska kunde inte nå dem i den stunden. Inga hårda och grymma ord från berusade män och olyckliga kvinnor. En viss del dog bort från henne när hon gick där mellan gravarna i tystnaden. Gossen låg som i fostervattnet. Helvetets baksida
fanns knappt 100 steg från människorna i nöd. De döda skänkte frid och fred i natt. Hektors tunga låg i en glasburk. En hård och grym tillvaro för pojken hade skruvat åt locket. Nu vandrade modern i närheten av den lilla gravplatsen. Askan efter oräkneliga människor hade blivit lagd i små urnor. Men förmodligen var Hector Lilja ensam i hela världen om att ha begravt sin egen tunga. Karin hade burit Viktor i sin kropp medan det stora kriget pågick. Nu vaggade och vischade hon gossen i sin barm i ett annat krig. De dödas andar viskade till henne att hon borde lämna den grymma och elake mannen och ta med sig de 6 sönerna. Men hon fortsatte att bära det tunga korset fram till gallbacken. När Karin återvände till baracken smög hon försiktigt och öppnade ytterdörren så tyst hon kunde. Hon var rädd att väcka mannen. Viktor sov i hennes famn. De stora sönerna låg i våningssängarna. Oskar snarkade tungt. Men det hördes inte alls i hennes lycka över den lilla gossen. Tyst i klassen, CD2. It's warning in the words that it was forming. Tyst i klassen, CD3. Kapitel 14. Det fanns en bibel i familjen. Den hade de 2 äldsta sönerna haft i konfirmationsundervisningen. Därutöver stod 2 böcker på en liten hylla. En av dem hade Karin hittat överst i en soptunna när hon kommit till mannens arbetsplats för att lämna mat till honom. Han hade arbetat över just den kvällen, till brännugnen krånglade. Han väntade på en reparatör som skulle komma för att åtgärda felet. Karin såg boken i soptunnan och hon fick en ingivelse att lyfta upp och rädda den från elden och förgängelsen i ugnen. Fast hon aldrig besökt en bokhandel eller ett bibliotek i sitt liv. Hon hann inte läsa titeln och författarnamnet innan hon lyfte upp boken för soptunnan. Så hon ville inte visa mannen vad hon gjorde. Han hade vänt sig om i den stunden och plockade bland bråten på golvet i pannrummet. Hon skyndade sig att lägga boken i kassen som hon burit maten och termosflaskan i. Han tackade inte ens för att hon gjorde sig besväret att breda 4 smörgåsar och brygga kaffe åt honom. Men hon blev inte ledsen och krävde ingenting. Så hon var van vid att han inte uppskattade hennes omsorger och tjänster. Ibland tänkte Karin att även hon och de 6 sönerna låg i en rymlig soptunna. Tillvaron och samhället hade ratat och kastat dem där. Men hon kravlade sig upp över kanten varje dag och bar med sig barnen. Ofta slängde mannen tillbaka dem. När hon lämnade pannrummet och mannen sökte hon sig till den närmsta gatlyktan och i skenet lyfte hon boken ur kassen. Hon kände inte till titeln eller författarnamnet. Aldrig hade hon sett eller hört dem tidigare. Men det var inte så konstigt, eftersom hon bara var bekant med 1 eller möjligen 2 namn bland alla svenska författare genom tiderna. Så läste hon högt för sig själv i skenet av gatlyktan där hon stod på trottoaren i början av december det året. Under alla omständigheter var det en mycket märklig stund i Karin Liljas liv. Hon hade aldrig hållit i en bok utomhus och långt mindre hämtat en ur någon soptunna. I varje fall läste och upprepade hon bokens titel och författarnamnet och det lät inte det minsta bekanta för henne. Per Lagerqvist. Barabbas. Det var en kylig afton, men hon tyckte plötsligt att det blev varmt och skönt inom henne. Resten av sin tid skulle hon minnas denna stund.
Till den saknade motsvarighet i allt annat Det kom som en hon bil upplevt. var 10:e minut från andra Bokens hållet. omslag hade blivit en aning smutsigt och ena hörnet var trasigt. Men alla sidorna tycktes vara kvar i häftningen. Hon stod där alldeles ensam på trottoaren under lyktskenet, knappt 300 meter från nödbostäderna och de röda barackerna, och öppnade boken som om hon blivit manad till det. Karin Lilja hade just lämnat mannen i pannrummet bland soporna och den heta och väldiga ugnen. Oskar hade en gång i tiden plockat denna kvinna när hon var ung och vacker och gjort henne till en lilja som han skulle komma att behandla synnerligen illa. Underbart. Där, i det gulljusa skenet, läste hon följande ord. Alla vet hur de hängde där på korset och vilka som stod samlade omkring honom. Maria, hans moder, och Maria från Magdala, Veronica och Simon från Cyrene som bar korset, och Josef från Arimatea. Jag förstår inte Han vad som det är svepte olyckan om honom. det kommer bilar från andra håll. Men ett stycke längre ner på sluttningen, lite avsides, stod en man och iakttog oavlåtligt honom som hängde där uppe och dog. Följde hans dödskamp ända från dess början till dess slut. Hans namn var Barabbas. Om honom handlar denna bok. Hon kunde inte uttala de olika namnen rätt, men det gjorde ingenting. Hon tyckte om att säga dem. De lade sig över och strök bort flera av de grövsta svordomarna och tillmälena i familjen Lilja en stund. De hade undkommit soptunnan och de förtärande lågorna i den heta ugnen i pannrummet. Karin Lilja hade blivit gränslös och vidöppen av det hårda och obarmhärtiga livet, och det gjorde henne särskilt mottaglig för en händelse och stund som denna. Hon var mer av känslor än stora och märkvärdiga ord. Därför fylldes hon av en plötslig frid som kom sig av orden i boken som hon just öppnat. Utan att hon förstod det hade hon läst de inledande meningarna i Nobelpristagaren Per Lagerkvists roman Barabbas. Rövaren med det namnet hade blivit frigiven av folket och benådad från korsfästelsen till förfång för Jesus från Nasaret. Båda hade varit dödsdömda, men en av dem släpptes fri, och det blev Barabbas, rövaren. Kanske hade Karin Lilja hört namnet Barabbas i något sammanhang. Den andra mannen, Jesus, kände hon till från andaktstunderna i radion och skoltidens lektioner i kristendomskunskap. Men han hade ännu inte fått rum och plats i hennes hjärta och liv. Efter det att hon hittat Barabbas i pannrummet där Oskar Lilja arbetade, kom den boken att höra samman med korsfästelsen på skolans plansch. Den frigivne rövaren låg i soptunnan. Någon av människorna som bodde i huset hade slängt Nobelpristagarens roman bland matrester, konservburkar och pappersavfall. Människan som fått den boken hade kanske tänkt att det var ingenting av värde att läsa för henne. Hon hade kanske bläddrat i den och läst några sidor och konstaterat att innehållet inte fängslade och intresserade henne det minsta. Då hjälpte det inte att författaren hade fått den högsta litterära utmärkelsen i världen. Karin förvarade Per Lagerkvists roman Barabbas i en låda där hon hade sina underkläder och strumpor. Hon läste åtminstone ett litet stycke varje dag och hon tycktes inte tröttna på orden och innehållet. Det hände att hon somnade mellan 2 rader i boken. Rövaren Barabbas, eller Jesus från Nasaret, mötte hennes blick. Oskar snarkade tungt bredvid henne och vred och vände sig på lakanet, och han luktade svett och smuts, men hon låg och såg upp mot stjärnorna över den heliga staden Jerusalem. Hon kände frid fast den mannen som vanligt bråkade med henne innan han äntligen somnade med ett fult och elakt ord på läpparna. Sönerna hade skrikit åt varandra. Rövaren Barabbas hade ingen far eller mor, och han hade rånat och slagit människor till döds i bergen ovanför den heliga staden.
Karin såg upp mot stjärnorna fastän hon låg i det mörka rummet i baracken. Frid kom ur de svarta bokstäverna i boken. Och det var egentligen ett mirakel som hon inte förstod det minsta av. Det var som om nödbostäderna förvandlades till en helig stad. Det bekom henne inte om grannarna slogs och skrek genom väggarna i de stunderna. Området mellan två av barackerna förvandlades till en galgbacke. Människor hade samlats för att beskåda avrättningen med de korsfästa männen. När de dömda hade dött på korsen hade de knappt 100 meter till gravarna vid Östra kyrkogården. Karin hade skapat ett inre rum som inte mannen eller de trasiga människorna i nödbostäderna kom åt att förstöra eller hota. Karin tänkte att hon stod där på gallbacken bredvid den frigivne rövaren Barabbas och såg på den magra mannen som hängde på det mittersta korset. Hon kunde inte slita sina ögon från den korsfäste. Kapitel 15. Den äldste sonen Lilja hade kunnat bli en stjärna bland fotbollsspelare om han inte av fri vilja eller ren dumdristighet skadat sin rygg och ena höften så illa att han blev halvt invalidiserad. Det hände när han var 15 år. Alla som sett Sixten spela fotboll var överens om att han besatt en talang som var extraordinär. Han hade teknik som saknade sin like. Han var snabb och ovanligt stark och vig i kroppen. Varje dag efter skolan spelade han fotboll fram till mörkret. Ryktet om hans förmåga hade långsamt spritt sig bland fotbollskännare i staden. Det hade till och med nått Malmös främsta klubb. Men ynglingen var endast junior och hade spelat knappt 2 säsonger i en liten kvartersförening. Det hände sig så att fasaderna på ett av husen som låg några 100 meter bort från Hollywood skulle renoveras. Därför hade målerifirman rest ställningar kring väggarna från den första våningen upp till taket. En lördag hade ett 10-tal ynglingar från de röda barackerna dristat sig till att klättra på ställningarna. De utmanade varandra och försökte hoppa från avsatserna. Sixten Lilja var en av dem. Han var orädd och djärv och han förlitade sig på sin starka och viga kropp. De började hoppa från den lägsta avsatsen på första våningen och sedan fortsatte de uppåt längs ställningen. Efter en våning hade 3 av de 10 ynglingarna stannat kvar på marken. Då de saknade mod och vilja att fortsätta den farliga utmaningen. När de nått den 4:e våningen återstod endast Sixten och en kortvuxen buse som var känd för att aldrig vika sig i slagsmål och farliga lekar. Han var son till målare som hade blivit konstig i huvudet av förtunningsmedlen i färgerna. Sonen hade stulit tinner många gånger och sniffat genom en tunn trasa. Den kortvuxne hette Rolf. Han flinade åt Sixten när de stod på den 4:e avsatsen och de hade försökt ägga och skrämma varandra. De böjde sig över plankan och sa då åt kamraterna på marken att uppskatta höjden. Det måste vara minst 8 meter, skrek en av dem. Och en annan lade till 2 meter, ytterligare en drog ifrån 2. Hur som helst var det tillräckligt högt för att de borde avstå och klättra ner. Visserligen landade de någorlunda mjukt mot gräsmattan, men kraften och tyngden i nedslaget kunde innebära allvarliga skador på ben och rygg och kanske till och med dödsfall. Sixten vek inte med blicken när Rolf stirrade på honom som en boxare efter en invägning. Endast en mycket dumdristig människa skulle komma på tanken att hoppa från den höjden. De båda ynglingarna stämde in på den beskrivningen, men Sixten ville helst av allt i livet använda sina ben och fötter till att spela fotboll. Och han borde försöka undvika alla risker som kunde äventyra hans strävan att nå en plats i stadens bästa lag inom ett par år.